Ska vi ta vart en radiostyrd bil? Det blir 30% på alla leksaker. Ska vi ta det här? Då kan vi göra, vi gör en bana hemma hos farmor, så tävlar vi ute på gården. Vi kan se vem som kör snabbaste varvet runt. Man vinner inte. Nej, man behöver inte vinna, vi behöver inte tävla. Vi kan bara köpa att det är kul. Ja, vi köper det. Hörde, vilken ska vara din och vilken ska vara min? Nej, min! Ja, ska vi börja, med att öppna din då? Får se. Nej, din! Ska vi börja med att öppna din? Okej. Okay. Yeah. Då säljer vi en lösning. Jag ska rita på dem och klistra mejken på dem. Ja. Ja, det blir superkul. Hade du en liten sax här? Ja, det har jag. Kan du fixa en liten sax? Ja. Spring bara inte med saxen, är du snäll. Gud, vad bra. Åh, vad bra. Så håller du den på rätt sätt. Superbra. Du sa att jag inte skulle springa med saxen. Ska vi visa en kul grej som man kan göra med den här? Man kan tanka i den. Man kan tacka i vatten i den, och så kan den spruta ut rör. Bara en sån sån. Ja. Ja, men kan ta, jag tror det räcker med en sida, för kan vi ha det här som garage till oss? Jo, det här är mitt garage! Men jag tittar utanför. Vet du vad jag tänkte sen, när vi inte kör med dem, då är det bra att ha dem stå så att de får stå. Titta, oh, kolla! Titta, här är flaskan som man ska fylla på med vatten. Här är ett batteri. Batteriet, och här är laddsladden. Den där ska vi ta och koppla i alldeles strax. Alltså, ja, men jag ställer mitt garage här. Ja, och sen får du måla på den och limma på en massa snygga saker och sånt. Men var det här min bil då? Ja, det här var din. Och sen ska vi öppna din bil sen. Men kan du visa mig hur man använder de där kontrollerna? Mm. Jag har ingen aning. Jo, kolla så här. Nu ska jag se. Jo, så här. Man håller med ena handen, håller man så. Och så man trycker in knappen. Oj, jag ska kolla. När man trycker, då gasar man. Mm. Och så styr man höger, vänster, höger. Eller vänster, höger. Men alltså, pappa, kolla ner här. Mm. Det går bara dit. Mm, jag tror det, men den är väldigt känslig. Jag tror att de åker jättefort om man drar den bak. Ja. Och så det, om man drar den här fram så bromsar den. Ja. Så om man drar framåt och backar den. Och drar den bakåt och åker den. Ja, men hur bromsar man? Då bara slutar man gasa. Ja, då slutar man gasa bara. Det här är en bra slutet. Ja, precis. Man kör, man trycker så här in med knappen och åker framåt och så till vänster. Och sen tror jag den där, man trycker på den knappen, då kommer den att spruta ut rök där bak. Mm, coolt. Främt. Ja, verkligen. Och de har gjort det där under så att det, med plasten så att det ska se ut som en riktig bil. Okej, men var det här min bil då? Ja, det är min bil. Men då, vi börjar med din bil. Vi ska ta och skruva upp. Jag ska hämta en skruvmejsel. Jag vill så gärna bara kolla på den här, för jag ska ha en sekund här. För att vi ska se här. Här i ska man ju sätta batteriet sen. Men du sa att de gick på en kabel. Ja, man laddar den. Laddar upp det här. Det här är batteriet som den går på sen. Men då måste man ladda upp den med en kabel. Och så ska vi se. Har det inte mycket här inne? Mm, men det var men bara en sån där. Då kan man köpa det. Nej. Nu öppnar vi din också, jag får se. Vi öppnar den från det här hållet, garagehållet. Ja. Vad svårt det var! Där är din fjärrkontroll, den ska du ha. Här är din bil. Men den är riktigt fram, kolla, se att den fjättrar rök, bilen. Man fyller man i vatten. Ja. Vart är min sån där vatten? Ja, den ligger på bordet. Men här uppe pluttar man i vatten på taket. Och så trycker man på den där knappen. Nu. Mm. Då kommer det. Och det finns här, står det hur man ska trycka. Det där. Då står det så här att press 2. Hej, det är snepet. Long press. Ja, det blir bra det. Nu ska jag sätta våra på laddning. Vi måste ha laddade batterier. Ja, men du, nu är batterierna på laddning så du kan inte köra den nu. Utan vi måste vänta. De håller, titta där. Jag satte dem där borta i väggetaget. Det finns några batterier här. Nej, jag vet. Och det ska jag fixa också. Ser du att de sitter där borta på laddning? När de har slocknat, då är de fulladdade. Men sen ska vi sätta en massa roliga klättermärken. Ja, så man vet vems bil som är vems. Det vet vi redan nu. Och det man kan göra är att man kan ta en liten papperslapp också och lägga under tejpen och skriva sitt namn på. Det här kommer perfekt. Här har vi ett papper. Ja, så här ska vi se. Så. Jag tar en liten papperslapp.
Och så tänker jag att då sätter jag den så här under tejpen. Där. Och ska jag min hand på det. Vad brukar du ha för hus för dig? Ja. Min kontroll där. Då är det papp bakom. Sådär, ja men då har vi lite att vänta på batterier som ska laddas innan vi kan köra då. Eller hur? Hallå! Ja, snyggt! Och det här är min bil. Mm. Får jag ta pärnan? Jag tycker av den. Ja. Ja, det får du. Då tar jag den. Ja. Jag ska sätta en stjärna på taket här. Jag ska sätta en driv. Det är inte så mycket, men då ser man i alla fall att det är en stjärna på taket. Jag ska sätta en. Kolla pappa vad jag sätter på taket. Ja, en stor dino. Vad bra, då vet vi att den är din. Ja, men då är det bara att vänta då. Batterierna ska laddas. Nu har de jag ska skruva i ditt batteri först. Ja. Nu har jag satt i batteri i båda bilarna. Jag ska göra det. Woohoo! Är båda om? Mm. Ska vi sätta... nej, jag ska sätta i batterier i fjärrkontrollerna. Kan inte du lägga den på min dator bara? Du har inte sätta i den, eller bara lägg den där. Nu ska vi se om Noras fjärrkontroll funkar. Och så måste vi... Ja, det är jättebra. Och så måste vi ladda din med vatten också. Kan du ta fram din bil? Nej, du behöver inte ha den. Ta fram din bil. Vad ser jag? Den blinkar den blått, okej. Okay. Och så trycker jag på den här då. What? Ah! Ska vi se. Oj, vänta. Jag tror att jag ska bara sätta det så inte batterna trillar ur. Ska du få provköra? Är du taggad? Ja. Är den på? Jag tror det, men jag ska inte trycka på förrän du får prova. Jag får se det. Oj, vänta. Och så inte kör in. Baklänges så drar den där. Oj, vänta. Då drar du framåt. Oj, vad snabbt det gick. Förstår du hur man ska svänga med den? Ja, oj. Och så kan du backa. Backa. Det går väldigt snabbt, hörru. Ska du spara batterier nu så kan vi köra där ute både du och jag. Ska jag fixa batterierna till min? Eller vill du övningsköra en stund? Övningsköra. Ja. Jag är inte så van vid det här. Nej, okej. Okay, kör då. Ja, gud, jag undrar vad ska lillbror säga? Oj, sluta, sluta. Det är ingen fara, det är ingen fara. Oj, den var lillebror. Han tycker nog det är lite kul, tror du inte det? Den var lillebror. Nej, men. Oj, oj, oj. Nej, jag körde på honom bara. Oj, den var lillebror. Oj, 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 oj. Ah, tack till pappa. Vad är det roligt? Oj, det går snabbt. Så, men nu funkar min också. Ska vi gå ut och provköra lite då? Ja. Coolt. Jag har ju satt... Nu kommer man att känna igen min bil, vet du varför? Kolla. Jag tycker jag kör på det så väldigt. Det ska bli kul att se. Vi kör. Spännande det här. Nu ska vi se om jag kan köra med en hand. Va? Man får jävla så mycket bara vill när man är pappa. Är det så? Prova att trycka in knappen nu då. Håll in där, precis. Nu skulle det komma rök där bak då. Jag tycker han ryker väldigt dåligt. Den kanske behöver få komma till sig lite. Konstigt. Vad ska du göra? Kör fram för mig. För att se. Hej.
körde du fast? Ja. Jaha, nej just det. Ja, det går ju inte. Du kör ju som en dåre fram. Vad sa du? Oj, hjälp. Ja, men hon skulle komma. Ja, får se. Nu, jag var fram. Vänta, kolla. Stå still. Ja, men stå still. Får se. Nu var fram. Vänta, får se. Det är nu kör. Wow, vad coolt. Kör. Det är skithäftigt. Ja. Ja, du gas. Du körde en riktig gasning. Ja. Och nu, kolla. Jäklar vad lite. Gud, vad främt. Åh, det är iskallt. Vet du vad, det är en sån här... Det är vatten. Mm, exakt. Jag ska hälla i på min också, ska jag säga. Så mycket man kan droppa i. Nu ska jag prova min också. Sen när man får den att ryka, va? Och bak i rykaren. Ska vi fylla på lite vatten på din då? Nu, kolla, kolla på min, kolla. Jag klarar ryken. Aj! Tror man kan spela fotboll med den här, eller? Kolla, jag försöker spela fotboll. Titta. Vart är målet? Ska jag försöka ta dig? Ja. Kolla, vad är det skönt? Åh, vad mjukt. Och jag blir helt blöd. Ja. För det är vatten här framme. Ja, det är vattenmoder. Jäklar, det är skönt. Det är slut, man. Och nu där ser det ut när det blir lite mörkt. Nu kör jag upp hjärnan på det. Titta. Oj. Jag hade det redan. Vad gör du? Ja, jag ska ta dig. Ska jag ta dig? Okej, okay. Jag försöker ta dig. Jag måste ha lite prutt. Vänta. Nu kollar jag prutta. Jag håller på att ta dig. Jag tog dig. Jag kullar dig. Nej, men jag måste säga kul också! Yes, okej, okay. Nöjd. Jag ska äta nu. Kull! Nej, du har jobbat hela dig! Jaha, okej. Kull! Nu är du bara riktigt. Nu ska du ta mig från den där. Kom och ta med dig. Jag ska få din flika. Nej, jag backar! Okej.
Jag tar det. Ja. Jag väntar. Vad tror du, Nora? Måste vi gå på ladda snart, eller? Har du batteri kvar? Ja. Ja, men jag har lite kvar. Ja. Aj, min tå! Jag kan inte köra på dig. Ja. Ja, kul! Okej. Okej, ska jag fortfarande ta dig? Ja. Du, det är fusk, du trappar på min bil. Nej, jag gick på min bil. Kul! Ja, du! Nej, jag tror batterierna. Ska vi ta och ladda dem, eller? Jag tror det. Hör du, bra match? Ja, det får vi. Ska vi se hur långt vi kommer? Sisten här med en skitkorv. Kom. Jag märker min börjar faktiskt också bli seg. Men du, vi har kört nästan 20 minuter. Det är väl bra. Du är jättebra. Jag lägger min sista blåa rökare här. Bra jobbat. Åh, får se. Jag har jättemycket. Jag ser det. De får båda två stå och rika av sig lite. Det är väl bara bra. Coola. Hör du, det där var väl en himla bra grej. Var det inte det? Ja, jätterolig. Ja, verkligen. Kul grej. Kör vi lite mer kul. Nu får de väl ladda ikväll. Ska vi köra imorgon då? Mm.